Hi folkens, mitt navn är Stefan. Jag är utdannad som specialpedagoglärare och har 4 år erfaring i branschen min. Jag har lyst till att fortälla lite om mig själv, mina intressen och hobbyer. Själv vill jag beskriva mig som en lojal och ansvarig person, villig till att lära något nytt, bli känd med andra kulturer och traditioner. Jag är väldigt social karl. Jag är också positiv och kreativ person som aldrig ger upp, lösningsorienterad och samarbete. Ser fram till en hygglig samtal om där finner mina kvalifikationer av intresse. Med vänlig hilsen, Stefan Golubović, specialpedagog.